Lukker vi sikkert noen og finalplassen. Takk for det. Ja, tid vunner jo til fyrre kapp, steppekampisene som vi og tror at de må vinne serien Østning for jeg kunne komme i finalen. Og det gjør det så Østning. Hva var det som gjør det at tid at de munnen av flere det? Jo, jeg vil si at alle opp, veldig spill, veldig godt til alle. Det var den største måneden. Det en ordentlig latter til at jeg kunne klare det avgredet det og stedet for å slå på helt mye deg? Ja, det helt sikkert. Jeg vil streve i at jeg får mye deg etter og spalt, og han spalt negadister nå senest ned. Veldig godt å ha fått i steg, og vi har kommet til steg finalen. Ja, det var nog så samförande att tejpa i första setten, men så blev det sin drama här mot ändan i tredje setten. Ja, det ser han sin drama, men jag vet inte, jag kan lugga. Vi pressar väl väl och fick det gänga ändan, så väldigt gott. Det är grunden när det fredag så det spalt till lunch som de spelar i det. Ja, det är aldrig ösne. Det är inte något särskilt väl. Jag har för håll, det är inte särskilt väl, så nu blir alla komma alls. Ja, och Steppenfinalen nu som möter Mjölner för att nu har lite att spekulera på taktiken den nästa månad går skulle göra. Nej, det var nog landskapen ju först främst där det. Så dröna på FM-majsen. Men Mjölner tar det inte ovinnligt, eller så för det för dig. Nej, tar vant ju vinna Steppenfinalen.